Carl Thelin, kommer från företag som heter Tyrens och jag sitter i Växjö. Vad var din uppgift med ringmursprojektet? Jag var ansvarig konstruktör. Så ja, vi hade hand om konstruktionsfrågorna och ja, med mig hade jag några ytterligare medarbetare på Tyrens. Vilka var de stora utmaningarna innan ni körde igång? Ja, den riktigt svåra utmaningen med projektet var ju att säkra upp, alltså man jobbar med en mur som har rasat och säkra upp så att det blir en säker arbetsplats. Och det var många steg att fundera igenom innan man överhuvudtaget kunde sätta igång och arbeta på platsen för att inte riskera att det skulle hända någonting. Och ja, lösningen blev ju så småningom att vi kapslade in muren i en stålkonstruktion för att hålla den säker så att det skulle gå att plocka ner den utan att någonting skulle inträffa. Och ja, det blev ett lyckat resultat av det. Dykt upp några andra utmaningar på vägen? Ja, det har varit flera utmaningar, även om det kan man nog säga var den särklass största. Men det har varit många diskussioner kring återuppbyggnad och förstå hur muren var uppbyggd och olika delar. Vad tar ni med er ifrån projektet? Ja, det är flera delar, men jag skulle kunna peka på två bitar. Dels betydelsen av samverkan mellan olika kompetenser i sådana här projekt och framförallt ett nära samarbete med hantverkarna som ska genomföra. Det spelar egentligen inte så stor roll vad man projekterar eller tar fram förhandlingar om man inte har skickliga hantverkare som kan genomföra det. Så det är en viktig poäng och det är någonting som vi försöker jobba med i många projekt, men det kan ibland vara svårt. Och sen har det ju, i och med att det är ett forsknings- och utvecklingsprojekt, gett oss mycket kunskap om ja, historiska murverkskonstruktioner och deras verkningssätt och så, som vi kan ha nytta av när vi ska jobba med andra typer av konstruktioner som liknar denna.